Och de timmarna före när man vet vad som... Då finns ju inte tanken att det kan bli en pissig 0-0-match. Utan då tänker man ju, det här kommer bli det bästa som finns. Och det är någon annan som står för det. Och jag står bara där på första parkett och får se det. Liksom. Den känslan är grym. En höstmatch och det är mörkt och kallt och vi har antagligen förlorat. Och man sitter där i en bil eller en minibuss på vägen hem och det är lite halvångest. Sensations make me feel the pleasures of a normal man. These sensations bear the answers, leave them for another day. I've got the spirit, lose the feeling, take the shock away. Flashing cars are crashing, getting frequent now.